Vilken av följande tal ingår i värdemängden om y är lika med 0, 8 minus x? Och x är mellan negativ 2 och 4. Så ska vi titta först när det är negativ 2. Så har vi 8 subtraherar negativ 2. Då får vi 10. När det är 4 så får vi 8 subtraherar med 4. Då har vi 4. Det vill säga vår värdemängd blir y är större eller lika med 4. Därför att det här är gränsen för 4 då. Men mindre än 10. Så har vi svar här nu då. 4 ingår, så vi har 4 där. Och 5,5 ingår där, men inte 10. Därför det har vi mindre än 10. Eller mindre än 10. Så har vi 4 och 5,5.